landet. Vi gör som vi alltid gjort förut. Vi skäms inte för att hålla handen. Och vi skickar inga mejl när vi gjort slut. Vi röker inte prickiga små svampar. Och linorna vi drar har flagga på. Vi tar gärna bilen ner till kiosken. För 11 mil är lite långt att gå. Jag trivs så mycket bättre här på landet. En plats där man får